Hej och varmt välkomna! Idag ska vi dyka ner i en av psykologins allra mest fängslande och kanske mest missförstådda idéer. Den om vårt omedvetna. Har du någonsin gjort något och efteråt tänkt, varför i hela friden gjorde jag så? Eller kanske reagerat med en ilska som känns alldeles för stor. Eller känt en plötslig sorg utan att veta varför. Kanske har du ett visst mönster som du upprepar fast du vet att det inte är bra för dig. Ja, det är precis den här typen av gåtor vi ska försöka nysta i idag. Okej, för att göra det här lite mer konkret, låt oss ta ett exempel som många tyvärr kan relatera till. Depression. Det är ett otroligt komplext tillstånd. Inom psykologin finns det flera olika glasögon, alltså perspektiv, man kan använda för att försöka förstå det. Vi ska kika på hur 4 av de stora perspektiven ser på precis samma problem. Så, först har vi det behavioristiska perspektivet, som ser depression som ett inlärt beteende. Man har kanske slutat göra saker som gav glädje, och då handlar behandlingen om att helt enkelt börja göra de sakerna igen. Sen har vi det kognitiva, som istället fokuserar på våra tankar. Du vet, de där automatiska negativa tankarna som allt är meningslöst. Då jobbar man med att utmana dem. Systemteoretiken, den zoomar ut ännu mer och ser depressionen som ett tecken på att något är fel i ett helt system, som familjen. Men det psykodynamiska perspektivet, som är vårt fokus, det gör något helt annat. Det ställer en helt annan fråga. Istället för att se depressionen som själva problemet, som en fiende som ska bort, ser man den som en budbärare. En superviktig ledtråd som kommer från en dold del av oss själva. Alltså stanna upp och tänk på den här idén ett ögonblick. Den är ganska radikal. Den säger att din depression, din ångest, ditt märkliga beteende, det är inte ett tecken på att du är trasig. Det är tvärtom ett friskt tecken. Det är ditt psykes bästa, mest kreativa sätt att skrika hallå, något här på insidan är fel och behöver uppmärksamhet. Att då bara medicinera bort symptomet, det är lite som att rycka ur batterierna ur brandvarnaren för att tystna pipandet, medan det faktiskt brinner i köket. Så den stora vändningen är att man slutar fråga hur blir jag av med det här och istället börjar fråga varför är det här just nu? Vad är det som det försöker säga mig? Det är en enorm skillnad. Det handlar om att lyssna, inte om att tysta. Men var kom den här idén ifrån från första början? Ja, för att förstå det behöver vi resa tillbaka i tiden till ingen mindre än Sigmund Freud. Och det är viktigt att komma ihåg. Innan han blev psykologins kanske mest kända ansikte så var han neurolog. En stenhård vetenskapsman som trodde på det man kunde se och mäta. Freud satt alltså där på sin mottagning och kliade sig i huvudet. Han hade patienter med förlamade armar, oförklarlig blindhet, men när han undersökte dem fanns det absolut inget fysiskt fel. Det var en gåta. Vändpunkten kom när han åkte till Paris och träffade läkaren Charcot som använde hypnos. Under hypnos började Freuds patienter plötsligt berätta om fruktansvärda, helt bortglömda händelser från sin barndom. Och här hände det otroliga. När de här minnena sattes i ord kunde den förlamade armen plötsligt börja röra sig igen. Då förstod Freud att det måste finnas en del av vårt psyke som vi inte kommer åt medvetet. En plats där smärtsamma minnen lagras. Och han gav den ett namn. Det omedvetna. Okej, så det omedvetna. Vad menar vi egentligen med det? För det här är jätteviktigt. Det är inte samma sak som att bara glömma något tillfälligt, som var det la bilnycklarna. Man kan tänka sig att vi har 2 olika sorters glömska. Dels har vi det förmedvetna. Det är som de vanliga filerna på din dators hårddisk. Du tänker inte på vad du åt till frukost förra måndagen just nu, men om du verkligen anstränger dig kan du nog plocka fram minnet. Men det omedvetna, det är något helt annat. Det är som en fil som inte bara är bortglömd, den är aktivt låst, krypterad och begravd. Det är minnen som är så smärtsamma att ditt psyke har gjort allt för att du inte ska kunna öppna den filen. Så vi pratar alltså om upplevelser som var så överväldigande, så skamfyllda eller traumatiska att det lilla barnets psyke helt enkelt inte kunde hantera det. Så för att vi skulle kunna överleva och fortsätta fungera så trycktes de här minnena undan, bort från medvetandet. Det var en överlevnadsmekanism. Och den här bilden är så otroligt träffande. För precis som den där korrupta filen, även om du inte kan öppna den och se vad den innehåller, så ligger den där och stör. Den drar processorkraft, den får fläkten att gå på högvarv, den gör hela systemet segt. Den tar energi, den skapar symptom i ditt liv idag.
Och det här är både en skrämmande och en hoppfull insikt. Vanliga dåliga minnen, du vet, de tenderar att blekna och tappa sin kraft med tiden. Men det omedvetna, det är som fryst i tiden. En känsla eller en händelse från när du var 5 år gammal kan påverka dig med exakt samma emotionella kraft 50 år senare. Tiden, den läker inte de här såren på egen hand. Okej, så om den här världen nu är dold, hur kunna märka av den? Jo, den är inte helt tyst. Man kan säga att den ständigt läcker ut i vårt vardagsliga liv på en massa olika sätt. Du känner säkert igen en del av det här. Vi har ju den klassiska felsägningen när du säger exakt det du absolut inte tänkte säga. Vi har drömmar, de där riktigt konstiga och laddade drömmarna som stannar kvar hela dagen. Eller den där plötsliga, oförklarliga panikkänslan när din partner höjer rösten lite. Och kanske det tydligaste av allt, att om och om igen hamna i samma typ av dåliga relationer eller situationer som man lovat sig själv att undvika. Ta det här exemplet. En person som barn upplevde krig och svält och som vuxen alltid köper hem alldeles för mycket mat. Rationellt vet den här personen att det finns mat i affären imorgon, men en omedveten del, ett kroppsminne om osäkerhet och hunger, driver beteendet. Det är kroppen som minns det som medvetandet har försökt glömma. Eller den här personen som utåt sätter en klippa i varje kris. Superkompetent, tar kommandot. Det ser ut som en styrka. Men när hon började titta närmare på det insåg hon att det inte var styrka som drev henne. Det var en gammal, djupt rotad panikkänsla från barndomen, där hon lärt sig, om inte jag fixar det här kommer ingen att göra det. Jag är helt ensam. Och det här är kanske det allra viktigaste att ta med sig från allt det här. Dina omedvetna mönster, de är inte tecken på att det är fel på dig. Tvärtom. Det var en gång i tiden helt geniala och nödvändiga strategier som hjälpte dig att överleva en svår situation. Problemet är bara att den där gamla mjukvaran fortfarande körs i ett helt nytt operativsystem. Och där passar den inte längre. Den skapar problem istället för att lösa dem.